Hej allesammans. Välkomna hit till Copenhagen Malmö Ports seminarium. Idag ska vi tala om vilken roll de svenska hamnarna spelar i utvecklingen av svensk näringsliv och internationella transportsystem. Jag heter Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är husmoderator här i Öresundshuset. Arbetar med hållbar utveckling som fokus. Husmoderator, inte husmor. Man ska inte ta fel här, Karin. Nej. Frågor om infrastruktur stannar ofta vid svenska gränsen. Och det är ett problem. För att bygga effektiva transportnät och också ha möjlighet att utveckla affärer och nya affärslösningar så krävs det både nationell och internationell samverkan. Vi kan ju inte ha en lösning som stannar vid gränsen. Och här spelar landets hamnar en väldigt stor roll för den här utvecklingsprocessen. Och det ska vi bara lite djupare idag. Vad finns det för hinder för att det ska fungera optimalt helt enkelt? I Sverige finns det 5 av de 83 europeiska huvudhamnarna. Vi har 5 stycken core ports i Sverige. Och vi är lyckosamma idag för vi har representanter från alla de 5 hamnarna på plats. Som kan hjälpa oss kasta lite ljus över de här frågeställningen helt enkelt. Så nu ska vi hitta tillsammans lite svar på frågan hur vi kan lösa det här. Hitta mer en gemensam politik behöver vi faktiskt kring de frågorna. Först ska vi bjuda upp vd för Copenhagen Malmö Port, Johan Röstin. Välkommen upp Johan och ge oss en liten lägesrapport i de här frågeställningarna. Tack så mycket. Superkul att så många ville komma hit och lyssna på det här kära ämnet, Core Ports. Det är ju ett hett ämne som alla vet. Det var ironi nu alltså. Oj. I EU så har vi många korridorer. Det är 9 stycken korridorer, så kallade transportkorridorer. Varav en av de största korridorerna heter ScanMed-korridoren. Och varför den så viktig? För den går ju från Sverige ner till Italien. Men det är också en av de största korridorerna i antal ton gods. Cirka 27%. Och här ska vi inte glömma Luleå även med här på den här bilden. Man kan inte se det på kartan bara. Nej, jag kan tänka mig att Luleå var i centrum då. Hur som helst så det viktiga med här korridorerna det är att vi får en nationell och en internationell syn på de här korridorerna, att man koncentrerar fokus och investering kring korridorerna så att vi får godset i dem och inte några udda avarter i stråken. Den här korridoren är 9000 km lång, så det är en ganska lång, det är den längsta korridoren inom EU. Som Katarina berättade här så finns det 83 core ports av 1800 hamnar i Europa. Det är oerhört viktigt att vi får det internationella perspektivet, att vi jobbar tillsammans. De core portarna vi har i Sverige, det är Luleå, Stockholm, Trelleborg, Malmö och inte minst Göteborg. Och det här är ganska unikt i vårt perspektiv, för vi är alla medlemmar i Sveriges hamnar. Det är att vi gör någonting tillsammans, core portarna i Sverige, för att vi anser att det här är ett beslut i EU att man ska satsa på de här 83 hamnarna, och det är också viktigt att vi satsar på de här 5 core-hamnarna i Sverige. För att allting när det gäller logistik bygger på samverkan mellan de olika aktörerna i logistik. 95% av det mesta av det godset som kommer in i Sverige kommer genom hamnarna. Och det är viktigt att vi förädlar godset när det kommer in i hamnen. Och det är också en samverkan mellan de olika transportslagen. Jag ska inte glömma det när det gäller core-hamnarna, att det är inte bara gods. Det är även exempelvis i Stockholm så är det väldigt viktigt med färjetrafiken och turistnäringen. I Stockholm tror jag det är ungefär 4200 arbetstillfällen inom, som är direkt kopplat till kryssning och färjetrafiken. Och
en spending på plus 5 miljarder. Jag får be om ursäkt, Johan, men halva mitt notat är bort det här så jag fick komma ihåg siffror istället. Vad som också är viktigt, som har blivit en konsekvens, det är det här med SECA-direktivet som vi fick 2015. Och SECA-direktivet var ju jättebra att vi fick ner våra SOX i Östersjöområdet och Nordsjön. Men vad som inte var bra är att det inte gäller hela Europa. Vad som är viktigt är att vi har samma lagstiftning i hela Europa. Och just nu ser du att Medelhavet har en helt annan lagstiftning kring miljöreglerna än vad vi har här uppe. Och det är ju så att de här fartygen trafikerar ju hela Europa. Och det är viktigt att det försiggår på samma sätt. Och där tror jag det är viktigt för våra branschorganisationer i Sverige och Danmark, Finland, att vi håller ihop som ett och jobbar gentemot EU. För att vi är väldigt små här uppe. Vi ska komma ihåg att Rotterdams hamn står för cirka 7-8% av BNP i Holland och har 85 000 anställda. Alltså 85 000 anställda kring hamnen. Vi har ju inte alls de siffrorna här uppe, och det innebär att vi får ju höras mer och bråka lite mer i EU för att man ska lyssna på oss och inte bara låta de här centrala hamnarna i Europa ta över. För det är faktiskt en konkurrenskraft för våra svenska företag att vi har bra hamnar, vi har bra infrastruktur som hänger ihop. Jag tror Per kommer kommentera lite grann på det, utgår ifrån. Vi har ett annat som vi har diskuterat tidigare på några seminarier. Hur kommer Fehmarn Bält-förbindelsen påverka vår tillförsel av gods till och från Sverige? Vilken påverkan kommer det ha på Hamburgs hamn, exempelvis Göteborgs hamn? Kommer man få se andra mönster när det gäller de här stora volymerna av container? Och därför är det viktigt att vi har just den här corporate-strategin som går utanför våra gränser. För vi vet att det kommer förändras över tid. Sist men inte minst, så jag vet inte du, Katarina, om du ska spela in de andra som ska komma upp. Men det var vad jag hade som inledning. Sen kommer kamraten här att ösa på allt jag har missat. Tack så mycket. Johan. Tack så mycket. Stannar du kvar så bjuder vi upp dina kollegor på hamnarna här. Vi kan börja med Tommy Helén, vd på Trelleborgs hamn. Välkommen upp, Tommy. Johan Kastvall, vd Stockholms hamnar. Henrik Vuorinen, vd Luleå hamn. Magnus Kårestedt från Göteborgs hamn, vd där. Och Per Bondemark, vice president och inköpschef för SSAB. Och du är också ordförande i Näringslivets transportråd. Välkommen upp. Kom gärna fram till borden här så kommer vi lite närmare vår publik. Jag tänkte börja med att fråga er, vill ni lägga till någonting? Jag har några synpunkter på Johans. Nej, det har du inte, Johan. På Johans presentation här. Vad känner ni att är det en bild som ni instämmer i? Är det någonting som ni vill lägga till? Nej, vi instämmer nog allihopa i mycket eller allt det Johan har sagt. Och det tror jag väldigt många gör. Men det jag saknar, det är ju en politik som de facto hänger ihop i Sverige med EU:s politik kopplat till korridorerna. Det behöver vi ha, en politik som också styr mot mer hållbara transporter av gods. Och nu har vi ju stora förhoppningar inför höstens infrastrukturpropp och att den kommer återspegla de här core-perspektiven. För det är viktigt att vi kommer till action nu och faktiskt styr upp det här för att ha hållbara transporter till och från det här landet och att det inte diffar mellan EUs politik och svensk politik. Lite mer synpunkter från era kollegor innan vi bjuder upp politikerna. Hej, varsågod. Jag håller med dig, Johan och herr Kastvall här har sagt. Alltså, det viktiga är ju någonstans att vi börjar våga välja. Det behöver inte vara svensk mellanmjölk hela tiden. Jag menar, om vi har 52 hamnar och så säger vi att nu ska vi prioritera, så väljer vi 26. Då har vi inte prioriterat. Jag menar inte att alla satsningar ska gå till våra fem hamnar. Men man måste ändå våga följa intentionen att de här är väldigt viktiga. Då måste man våga göra satsningar även i de hamnarna. Tommy Helén, nu, jag ser att du antecknar. Nu ska vi strax bjuda upp två politiker som kan svara på lite grann det ni bollar ut. Men Johan här, Kastvall för Stockholms hamnar, efterlyser lite mer politiska incitament för att styra upp det här. Vad säger du, Tommy?
Jo, det är viktigt. Och det jag också vill poängtera är att det är ju inte de fem kårhamnarna som har hittat på att vi ska vara kårhamnar. Utan det är ju ett beslut som kommer ifrån utlandet. Och då är det otroligt viktigt att även Sverige pekar ut och hittar på någonting för de här hamnarna. Och då krävs det politisk vilja och mod. Mm. De lyssnar, säger jag. Välkommen. Ja, en sak som man kan lägga till är ju egentligen varför man har fattat det här beslutet med kårhamnar. Och det är ju väldigt mycket för att man... Pengarna räcker inte till att sköta allting, för då blir det inte bra någonstans, utan man måste kraftsamla på några ställen för att verkligen få slagkraftiga enheter. Och det gäller speciellt Sverige, skulle jag säga, som har så lång kust. Då måste vi våga välja vilka stråk ska vi ha, vilka hamnar ska vi ha och vilken infrastruktur satsar vi på där ifrån statlig sida. Sen kan det finnas kommunala perspektiv, och det är väl inte det vi diskuterar här egentligen då. Och sen finns det ju också en nationell grej, att har du starka godsnaver, då kan du också få en bra linjetrafik med en bra nätverk ut i världen. För det är det som industrin ligger på oss också hela tiden i hamnarna, att vi måste ha ett bra linjenät med hög frekvens. Det är flödena som är viktiga. Ja. Karin Svensson Smith, välkommen upp. Ordförande trafikutskottet. Borgarna Åberg, ledamot trafikutskottet. Välkomna upp. Ni kan, vi tränger ihop oss. Absolut. Reflektioner från Karin Svensson Smith kring de här inledande presentationen från Johan Röstin och även lite kommentar från de övriga kollegorna från hamnarna. Jag skulle faktiskt vilja börja med det som jag ser som grunden för det här, och det är att partierna i miljömålskommittén enade sig om att 70% av koldioxiden från transportsystemet ska bort till 2030. 70%? Det är en väldigt bra grund. För då kan sjöfarten bidra med väldigt mycket. Den är extremt energieffektiv när det gäller godstransporter. Och då är ju det här jättebra, för att det är kombinationer av järnväg och sjöfart vi behöver i första hand för att få fram varorna med mindre oljeinnehåll. Sen tror jag att man ska damma av. Det fanns en utredning gjord av Bengt Ove Birgersson om en nationell hamnstrategi. Den hade många bra saker, men av någon anledning så blev det inte så mycket förslag av den. Tittar man vad är tillämpligt där och kombinerar det med kårhamnarna, så får vi flera uppslag kring hur vi kan göra. Jag ser för mig att man gör någon slags deal mellan staten och de kommuner som vill ha vatten i sin strategi. Så att man kanske håller borta en del bostadsbebyggelse från hamnverksamheten. Man differentierar hamnavgifterna för att få bättre miljöprestanda, men å andra sidan får hjälp med de eventuella investeringar man behöver. Jag tror vi måste hitta någonting där sjöfarten får en mer framskjuten roll i godssystemet jämfört med hur det är idag. Borgade du nicka när Karin nämnde den tidigare rapporten? Ja, ska det dammas av? Jag vill också bara med en liten retrospektiv och förflytta oss ett år bakåt. Precis, Almedalen. Många av oss stod på samma scen, dock inte alls lika fin lokal. Det var en källare och mörk var det och varm var det. Då pratade vi också om kårhamnarnas betydelse. Och så gick jag hem och gjorde läxan. I Moderaternas kommittémotion stod det klart och tydligt: prioritera och utveckla kårhamnarna. Vi delar Henriks uppfattning. Har man prioriterat 20, har man prioriterat 0. Och det sa jag för året och det står det för. Vi inte bara skrev motion, utan vi, när vi behandlade sjöfartsfrågorna för någon månad sedan, så ville vi att den skulle bifallas, så det skulle bli en tillkännagivande till regeringen som binder regeringen till att satsa på vår kårhamnar. För att jag tror inte att det är något som vi har egentligen olika uppfattningar om. Vårt land är stort, avlångt, det är stora avstånd och det mest effektiva, billiga och miljövänliga, under förutsättningar att man har tillräckligt mycket godsvolym, vill jag säga, är att använda sjövägen. Tyvärr fick vi inte medhåll av de andra i utskottet, men det var ett steg på vägen, så att jag hoppas att nästa gång vi skriver om prioritering av kårhamnarna, att vi kommer att få bifall från alla, om inte regeringen skärper till sig nu med infrastrukturpropositionen och slår oss med häpnad när det gäller satsningar på just kårhamnarna.
Tack så mycket, Boriana. Jag tänkte vända mig till Per, till min vänstra sida. Utifrån ditt näringslivsperspektiv, SSAB, vad skulle det betyda om Sverige fick en tydligare strategi kring hamnarna och hamnarnas verksamhet, specifikt core-hamnarna? Ja, om jag får börja på en mer aggregerad nivå än core-hamnar då, så Sverige är ju ett exportberoende land. Över 50% av vår BNP kommer från exportindustrin. Och vi måste inse att vi ligger i utkanten av världen. Vi opererar på en global marknad. Enorma naturresurser i Sverige konsumeras på kontinentala Europa. Till exempel så är 90% av all järnmalmsproduktion i Europa finns i norra Sverige. Ungefär 20% av konsumtionen av sågade trävaror i Europa kommer från Sverige. Och det kräver transporter? Ungefär 10%. Det kräver transporter. Så själva idén med TNT-nätverket är mycket bra. Och i det nätverket så har naturligtvis kårhamnarna då en central roll. Och i den aspekten så håller jag med, som bland annat Henrik har sagt tidigare, man måste våga prioritera. Sen ett medskick till hamnarna också. Jag tror hamnarna kan göra mycket i det här själva också, utan att vänta på en prioritering. Mm, alltså, hamnarna kan... Vad sa du? Jag blir nyfiken, mer konkret. Ja, alltså, hamnarna kan visa själva att man är konkurrenskraftiga. Jag vet inte, det är en fråga till er. Jag vet inte om det finns någon benchmark mot övriga Europahamnar. Om inte det finns, så tror jag att det skulle vara bra om man tog fram det. Konkurrenskraftiga hamnar kommer att attrahera kapital och kommer att attrahera kunder. Jag tror att man behöver både och i det här. Hamnarna behöver visa framfötterna också, tror jag. Men samtidigt så måste det till en politisk vilja och en politisk handlingskraftighet. Det tror jag. Om man pratar politisk vilja, strategi, vi pratade i inledningen om att det stannar vid gränsen mycket av dem. Vi behöver, i Europa finns det en tydligare strategi för hamnverksamheten än vad det finns i Sverige, upplever jag, och den inputen jag fått också. Vad skulle krävas för att fläta ihop det bättre? Ett fungerande TNT-nätverk, och då är det inte bara fysiska förutsättningar utan det är även regelverk och liknande. Jag kan ta som ett exempel. Jag jobbar själv i stålindustrin och vi har en pendel, kan man säga, mellan en av våra fabriker i Sverige, i Borlänge, till Norditalien. Och snitthastigheten på det där är 8 kilometer i timmen. 8. Ja, 9 om jag är lite snäll och avrundar. Ja, det låter långsamt. Och det där beror på att det fastnar i hög grad vid gränserna. Så att det finns en jättestor potential i det här. Och jag tycker det är så man ska se det, som möjligheter och inte problem. Mm. Karin Svensson-Smith, att det fastnar vid gränserna, vad kan vi göra åt det? Att ju börja med så bör ju godset lyftas upp i transportpolitiken överhuvudtaget. Vi har, de flesta partierna, en tendens att stanna väldigt mycket på persontransporter. Det är ju inte alls konstigt. Det är ju jätteintressant med nya bränslen och att tågen fungerar bättre för oss som pendlar och så. Men om vi inte har fungerande företag där man betalar skatt och folk kan ha jobb, så har vi inte så mycket att göra reformer av. Så att godstransporter överhuvudtaget borde få en mer central roll när vi diskuterar infrastrukturproposition, avgifter med mera. Och ni borde ställa oss mer till svars än vad ni gör nu. Ni är lite för snälla. Oj. Och avkräva oss på strategier mer än okej, nu har K-hamnar. Det är ju jättebra att ni ställer den frågan. Vad gör ni vid det då? Eller om nu godset inte kommer fram, med någon som kan säga att okej, stålindustrin, vi lägger ner det, vi bryr oss inte om det. Är det någon som är beredd att säga det, Per? Jag tror inte det. Nej. Och då borde du också vara tydligare på att avkräva oss andra bättre villkor för dina transporter. Och kräva bättre villkor för att ha oljefria transporter. Vi måste ha en strategi för det. Det är liksom väldigt koncentrerat kring lastbilar och väldigt lite kopplat till vilken industri och vilka exportintäkter vi faktiskt är beroende av. Jag tyckte jag fick en härlig vändning här. Det är politiker som uppmuntrar till högre krav på politiker. Det är lite uppfriskande. Tommy Allén. Jag ska säga det till Karin. Att för två år sedan så arrangerade vi ett seminarium där vi då försökte få reda på vad är egentligen den svenska nationella och internationella transportstrategin. Och vi bjöd också in politiker till det mötet, men det var ingen kom. För man hade inte någon, enligt min mening. Ja, men det var på Almedalen. Ja.
Och så vi har efterlyst just den biten. Och det är det som också är frågan om i det här fallet. Det är fem kårhamnar. Ja, vi har blivit utvalda som fem kårhamnar. Men vad har vi för strategi för att hjälpa dem? Och där är det också som så att vi ska ju veta att bakom kårhamnsutnämningen och liknande så finns det pengar att hämta. Och vi är nu flera år efter andra länder. Därför de verkligen jobbar med sina kårhamnar och positionerar dem för att försöka få ut så mycket pengar från EU för att de är en kårhamn. Det finns 11,4 miljarder euro. Ja. 11,4 miljarder heter. Och det ska jag bara säga att jag har varit mycket jag har jobbat jättemycket i mina korridoren och verkligen kämpat mot näringsdepartement och liknande. Och om jag verkligen sticker ut huvudet så är det så att den strategin som Sverige har, det är att man stödjer Fehmarn Bält, men man stödjer inte sina hamnar. Och faktum är då att 95% av all export och import, sa Johan, och det är det som går via svenska hamnar. Det är väl de man ska skydda och inte en bro i ett annat land eller tunnel. Tack Tommy. Johan Kastvad, Stockholms hamnar först och sen Borgarna. Mm. Då skulle jag vilja hänga på vad Karin säger och kräva strategier. Mm. Det är ju egentligen det vi står och gör här nu. Det är klart att vi behöver strategier som hänger ihop både mellan de olika transportslagen i Sverige och de som vi som hamnar knyter ihop. Det ska också hänga ihop med Europa. Jag vill också kommentera det du säger om hamnarna. Jag tycker hamnarna gör väldigt mycket. Vi investerar alla väldigt mycket för att knyta ihop de här statliga transportslagen med varandra. Vi jobbar och har redan miljödifferentierade hamnavgifter och annat för att få en utveckling som vi vill ha. Bara Stockholms hamnar investerar runt 7,5 miljard i att utveckla hamnkapaciteten för att ge både rederier som jobbar med varuförsörjning men också besöksnäringar att de bästa förutsättningarna att sjöfarten ska kunna ta en större del av transportarbetet. Men jag tycker det är bra om staten kan gå lite längre och på olika sätt skapa bättre förutsättningar för sjöfarten i konkurrens eller som komplement till de andra transportslagen. Ett sätt skulle kunna vara att börja titta lite mera faktiskt på vilka effekter farledsavgifterna har. Nu är det en väldigt aktuell fråga och jag skulle inte säga att ta bort dem nu, men man skulle åtminstone i ett första steg kunna se till att man begränsar avgiftsuttaget till vad som krävs för att täcka de direkta kostnaderna för att hålla farlederna vid liv. Det låter som att det behövs konkreta förslag, Karin. Håller Borgarna med? Utifrån alltså, konkreta förslag från aktörerna här in mot politiken. Det håller jag med. När jag viftade så hade jag en liten replik till Johan. Jag tror att 11 miljarder euro är lågräknat. Det finns mera pengar än så att hämta. Och så jag ville vända mig till Tommy och säga att jag förstår hans upprördhet helt och hållet. Trelleborg hamn, som förvisso har varit framgångsrika när det gäller att involvera EU-pengar i utbyggnaden av hamnen, nu står inför en mycket kritisk situation. Järnvägsfärjorna hotar att lägga ner. De har inte tillräckligt mycket volymer, går halvtomma. Samtidigt, eftersom godstransporterna förflyttas på lastbilar via Öresundsbron. Stena Line som driver trafiken har inte råd att köpa nya båtar som kan ta in järnvägsvagnar. Och de kan inte heller underhålla de båtarna som finns. Och man hamnar i en situation där man blir så beroende av landsvägstransporterna eftersom vi har ingen alternativ järnvägsförbindelse till Öresundsbron. Om man lägger ansvaret på ett privat företag, Stena Line, att säkerställa att vi har ett alternativ ifall om det skulle hända någonting med Öresundsbron, en stor olycka eller gud förbjude terrorhot eller någonting. Så det där har vi tagit till oss, i alla fall och Karin. Så att jag hoppas att nästa år när vi träffas här har vi något bättre besked till dig, Tommy. Du har ju pratat mycket om din replika, Karin. Ni pratat mycket om bristande underhåll också i järnvägsstrukturerna som det gör svårt för hamnarna att liksom, koppla ihop ordentligt. Men det är kanske inte det du ville replikera. Nej, det var det inte, men det stämmer ju verkligen att så är fallet. Och jag skulle vilja säga att det är egentligen inte
så att rederiet bedömer att de inte har råd att köpa av de här färjorna, utan jag fattar deras bedömning av att villkoren för att bedriva godstrafik på spår är för usla i Sverige. Och det måste ju vara någonting som vi tar till oss och gör någonting åt. Vi kan inte stå ena dagen och prata om minskat oljeberoende och andra dagen underminera möjligheterna för godstrafik på spår. Det går liksom inte ihop. Sen tror jag du missuppfattat mig, Kasthalle. Det var inte liksom att ni inte gjorde er läxa i hamnarna, för det tror jag nog ni gör. Men ni borde tuffa till er i förhållande till oss. Alltså den här nationella hamnstrategin, när den utreddes, så var det ett beställningsverk för näringslivet som politiken kände sig tvungen att respondera på. Det är dags att ni gör motsvarande beställningsverk nu. För alla måste ju förstå att ni borde ha bättre villkor för er verksamhet. Det är det jag pratar om. Och då är det ju en poäng att Boriana och jag är överens om att det här nya förslaget till farledsavgifter, det är inte okej. Det ska inte genomföra. Det ska vara något annat. Men befria er från avgifter, det är inte realistiskt. Utan vi borde hitta ett annat system. Och det kan vi gärna ha en dialog om. Corehamns vd:arna, Johan, vad säger ni? Du bjuder upp till dans här. Ja, jag vill dansa nu lite med Per. För jag tycker synd om dig. Jag tycker synd. Vi bjuder ju med dig, Per, för vi måste ju ha en varuägare. Jag kan inte bara stå här och tugga hamnnördighet. Men om du skulle öka järnvägshastigheten till 10 km i timmen, det är inte det vi pratar om, utan vi snackar 50, 70, 80, 100. För det har ju med kapitalbindningar och massa andra grejer. Men min poäng är med varför jag frågar dig, Per, är varför blir vi inte mer internationella? För det är ju konkurrenskraft för SSABs produkter som är det viktiga. De stannar inte vid gränsen. Nej, för här söker jag då politiken. Vad gör man internationellt när man pratar med EU-möten? Vad gör man för att säkerställa att den här korridoren, Scanmed-korridoren, verkligen blir någonting av det? Det är ju alla de här exemplen som ni tar upp. Det vittnar ju liksom om att de politiska visionerna är någonting helt annat än realpolitiken. Jag menar, det finns miljömål, alltså kring CO2-fria transporter 2030, 2040. Att i det sammanhanget då fyrdubbla banavgifter och samtidigt slarva med underhållet av järnväg, det är klart att det attraherar ingen varuägare att åka järnväg. Samma sak med sjöfarten. Man har ambitionen att flytta över, alltså för att avlasta landinfrastrukturen, lyfta över mer på sjön. Om man då inför ett svaveldirektiv som gör det storleksordningen 20% dyrare att åka på sjön. Och sen så upptäcker du att oj, trafiken minskade på sjön. Men Sjöfartsverket måste fortfarande få in sina avgifter. Hur gör man det? Ja, då höjer vi avgifterna. Det är klart att det inte är attraktivt för en varuägare i det läget. Och politiken går, realpolitiken går åt helt annat håll än visionen. Och där tycker jag man borde ta sig samman. Politiskt blocköverskridande att faktiskt skapa verkställighet. Nu har du tuffat till dig. Det låter som att ni är ganska ens om mycket saker. Men samtidigt så ser vi en brist i att det internationella nätverket inte riktigt når in. Du fick en fråga förut här, Per. Vad gör ni när ni förhandlar i de europeiska sammanhangen kring de här frågorna? Alltså, nu är det ju inte så mycket Boriana och jag som är ute och gör det. Men jag träffar både Pat Cox och kommissionären för Motorways of the Sea. Och vi borde jobba väldigt mycket mer med det. Den passningen tar jag. Alltså, det är ju rätt rimligt. Och det är ju pinsamt att när vi nu utreder en ny stambana att det står Stockholm-Malmö. Alltså det finns en bro över till ett annat land. Vi borde liksom tänka i det perspektivet, både när det gäller person- och godstransporter. Så ni har alldeles rätt i er kritik. Jag tror att det är mycket viktigare att man pratar med regeringar än med Pat Cox. Det är mycket viktigt att Sveriges och Danmarks regeringar pratar med varandra och att Bane Danmark och Trafikverket pratar med varandra och helst även DB Nets och deras motsvarigheter. Och det är viktigt. För en vecka sedan var jag på folkemötet med Allinge och pratade precis om de här sakerna. Så det är bra. Jag har förstått Luleå och Henrik. Det jag saknar i stort, det är ju egentligen om man säger, den här nationella hamnstrategin där kårhamnarna givetvis ska ha en plattform. Men pratar man i stort så kan man säga att om man säger Sverige är extremt. Jag kommer då ganska ny i hamnbranschen, men alltså extremt väg- och järnvägstunga. Om man tar de tre enskilt största investeringsförslagen i hamns, om man säger, industrin, så pratar vi inför nästa, om man säger, infrastrukturpropp
någonstans storleksordningen 5 miljarder. Det är 1%. Vi har Luleå 3 miljarder och Göteborgs muddring 700 och vi har hamnarna i eller slussarna i Trelleborg. Av det är statens del ännu lägre. Så att vi tycker fortfarande att 5 miljarder av 500 plus miljarder. Det är inte för mycket. Okay, ställer man i relation till att 95% av slussarna kostar betydligt mer. Men vad är statens andel av det? Ja, det är faktiskt en rätt stor del av de här. Men det är inte första hand investeringar utan det är intresset av att knyta ihop det här. Intresset av att ha avgifter. Du har alldeles fel när du säger att vi satsar för mycket på järnväg. Då skulle man väl inte stänga transporterna. Så att vi behöver hitta bättre sätt att knyta ihop väg och järnväg. Jag tycker inte det är så smart av dig att slå mot järnväg. Vi kommer att behöva både och. Men vi har ju en lång kust och många hamnar där ni är en väldigt viktig hamn. Den borde utnyttjas mycket bättre för kustsjöfart. Henrik och sen Tommy. Ja. Du missuppfattar mig om jag säger att man satsar för mycket, men vi är väldigt tunga på den sidan. Och då tycker vi som hamnar att om vi pratar storleksordningen 5 av 500 miljarder så har vi svårt att se att det är för mycket pengar satsade på hamnarna. Ja. Det jag bara ville säga, det var lite grann vad Per sa, att det inte är Pat Cox som man ska jaga. Vi var ett par stycken som träffade honom för några veckor sedan och då ställde jag frågan till honom vad kan du göra gentemot de länder som de facto inte följer kårdirektiven? Kan du gå på våran regering för de gör inte någonting för att verkligen verkligen för att då trycka på? Ja, men då säger han att nej, det kan inte jag göra. Jag har inte det mandatet utan ni måste gå på er egen regering. Och det är precis det som också Per sa. Vi kan inte förlita oss på att en koordinator som sitter i Bryssel som gör ett jättejobb för att få ihop de här bitarna, det gör han verkligen. Att det är han som ska rädda svensk kårstrategi. Utan den måste vi sköta själva. Och det är någonting som de facto ett av departementen som finns som har som arbetsuppgift. Och där jag vill då säga, som jag sa tidigare, de prioriterar inte hamnarna i det här läget. Karin, du nickar. Ja, men det stämmer. Men Pat Cox har faktiskt varit i Stockholm. Han hade väldigt bra och tog oss i uppduktet. Så sa han, för övrigt så tycker jag ni ska slopa de där gränskontrollerna. För det är inget bra sätt att underlätta för förbindelse över gränserna. Han förstod inte att det kanske inte var så enkelt. Men det var hans väldigt klara besked. Så han vågar nog ge råd till regeringarna. Men han har inga muskler att sätta bakom. Så Tommy, du har alldeles rätt att det här är en läxa vi måste göra själva. Och jag tror nog att i utskottet så finns det en rätt stark mening att sjöfarten ska ha större betydelse. Rätta mig om jag har fel, Borgarna. Men jag har uppfattat att det tycker vi båda två. Ja, det gör vi, men just ditt parti sitter i regeringen så du har mycket närmare ingångar och mycket större möjligheter att trycka på de punkterna. Jag tänker, du var inne tidigare Johan på att Stockholms hamn bland annat har arbetat med normarbete och vi har ju regler i Sverige som är striktare kring, jag tänker nu på miljöreglerna. Kan det här vara ett hinder i den här internationella överbryggandet att vi faktiskt i Sverige är så bra på strikta miljöregler vad det gäller hamnar? Nej, jag tror inte att det är ett hinder. Jag tror en möjlighet. Jag tror en konkurrensfördel för oss att ligga steget före. Vi har både affärsmässiga och samhällsekonomiska uppsider av att ligga på framkant på miljöområdet. Och i den mån vi kan, och det kostar inte så mycket, ligga på framkant var ett exempel som alla kan ta efter. Så jag tror att det är bara möjligheter i det. Instämmer ni andra, Johan? Men samtidigt är det viktigt, som vi sa tidigare, att när det gäller SECA-direktivet, varför går det inte genom hela Europa? Varför bara dela Europa när man har den? Och det tycker vi är lite störande här uppe. Vi tycker det är bra, men det ska vara samma villkor överallt. För er som inte är alldeles insatta SECA så är det bränslet som vi driver båtarna med som påverkar utsläppen. Precis, från 2015. Från 2015, Johan. Om jag får fortsätta, vi ska ligga på framkant. Men vi ska inte ha svenska särregler. Spelreglerna måste vara långsiktiga. De måste vara inte bara europeiska, de ska naturligtvis på lång sikt vara globala. För det är då det kommer hända grejer. Om vi har särregler i Sverige, då riskerar vi
tappa konkurrenskraft på många områden. Men vi som hamnar, eller vi kan göra, vi ska göra allt vad vi kan för att ligga på framkant. Det låter väldigt svenskt och väldigt positivt, tycker jag, att vi ska ligga framkant eller miljöarbetet, eller hur? Karin? Alltså, ibland kan särregler gynna näringslivet. När vi ställde krav på att det skulle vara klorfri blekning av papper, så blev det bra för industrin och inte dåligt, som de sa i förväg. Jag tycker att man kan miljödifferentiera mer, både farledsavgifter och hamnavgifter, och ni är lite olika duktiga på det, om jag säger så. Det finns de som är mer duktiga och de som är mindre duktiga. För det framkallar en utveckling, och de som investerar i nytt tonnage känner att det är liksom lite lönt. Och kunde vi hitta där farledsavgifter och hamnavgifter spelar åt samma roll, så man kanske beställer mer LNG eller gör andra saker för att få ner emissioner och oljeberoende, så tror jag det är en poäng. Men att ha nya farledsavgifter som gör att man stänger av katalysatorerna, det är ju hål i huvudet, för att säga som vi säger i Skåne. Mm. Tommy, och sen Borgarna. Jag ska bara säga det här med miljö. Så om vi tar i våran hamn, så har vi haft en kraftig uppgång på volymerna. Men vi har sänkt NOx och SOx med 20%. Och tittar vi på svavel, så har vi sänkt det med 92% från 2006. Så från 134 ton per år till 11 ton per år. Så miljöaspekten tror jag vi allihopa håller på att arbeta med. Så var det en sak till som jag glömde bort. Den kommer säkert tillbaka. Till Borgarna. Vi lämnar över till Borgarna så länge. Jag ville bara ge medhåll till Johan. Jag tycker att det där med SECA-direktivet köttes inte särskilt bra när våra egna rederier, eller de som frekventerar Nordsjön, Östersjön och Engelska kanalen, fick tillåtelse till max 0,1%, medan resten av Europa 3,5%. Det ställer ju till väldigt stora kostnader för rederierna. Och även nu när man ska sälja båtar till resten av, till exempel till Grekland eller Italien, så är de i princip osålbara på grund av den dyra utrustningen, scrubbers och annat som rengör svavlet från bränslet. Däremot vill jag också säga att min regering försökte sätta i alla fall plåster på rederiernas sår genom att tillsätta 300 miljoner extra varje år för att hålla farledsavgifterna på ett acceptabelt nivå. Dessvärre avslutas den där satsningen nu 2016, och det skulle vara bra om den nuvarande regeringen gjorde någonting. Karin, jag bollar tillbaka till dig igen. Det här med de differentierade SECA-avgifterna. Vad händer där? Vad kan Sverige trycka på? För det känns ju som att det är djup orättvisa. Ja, alltså vi hade gärna velat ha de internationella, men nu är ju Östersjön särskilt föroreningskänsligt. Mm. Så det var därför man tror jag delvis, och det har jag ingen anledning att backa för. Vi har bara en Östersjö. Nej, jag tänkte inte att vi ska sänka, utan att det bara ska bli bättre. Ja. Jag tror att man borde jobba med den saken internationellt, och det hoppas jag att regeringsföreträdare jobbar inom IMO och så vidare. Mm. Men det är ju, olja tillhör inte framtiden. Kan vi hitta i framkant fossil, där man minskar fossilinnehållet, gå över mer till, tror jag, gasformiga bränslen i fryst form, hitta andra direktiv, så kommer vi inte förlora på det. Vi kommer tjäna på det. Och för övrigt så är det ju liksom, vi har ju inget annat jordklot att köpa, så vi måste göra det här alldeles oavsett. Mm. Men jag tycker inte att ni säger till oss att vi ska sänka miljökraven. Det hör jag inte, och det vill jag inte höra heller. Nej. Mm. Bra. Tydligt och klart. Magnus Korstedt först. Nej, jag bara tänkte komma tillbaka till Kårhamnsfrågan igen. Och just ur... För ibland så hör man att det blir en rättvis debatt, att det är inte rättvist och det är inte sådär, utan... På något sätt så måste man höja sig upp och se vilket transportsystem vill vi bygga i Sverige. Vilka järnvägssystem vill vi hålla? Vilka norden? Och hur kan vi satsa där? Och vilka vägar ska vi ha? Och vilka hamnar ska vi ha? Så vi kan kraftsamla där och inte ställa det mot varandra. För det är liksom inte där det är. Utan ska vi behålla svensk exportindustri i Sverige, så måste vi kunna erbjuda en bra infrastruktur för att kunna nå ut till de intressanta marknaderna. Vi är ju på en ö, som har nämnts. Mm. Och dessutom har vi marknaderna, exportmarknaderna långt borta i Asien på andra sidan jordklotet. Då måste vi kraftsamla och hitta en nationell strategi. Och det är ju det som är kul att höra att ni efterfrågar att vi ska ställa krav på. Det tycker jag vi ska göra. Vi måste ha en nationell
ordentlig transportpolitik. Det låter som det finns, det låter som att det finns möjligheter för er att, att konkretisera detta ytterligare på kammaren så att säga, och leverera någonting över till regeringen. Regering och riksdag. Tommy? Jo, jag kom på vad jag skulle säga. Nej, det som är viktigt här, va, det är ju att även politiken ställer krav på kårhamnarna. Och vi har försökt då från kårhamnarna att sätta ner punkter på, det finns ju både för- och nackdelar. Vad är det som krävs för att vi ska vara en kårhamn ifrån staten? Vad får vi tillbaka? Vi ska klart för oss att investera i en hamn, det gör man liksom inte över natten, utan det är rätt så långsiktiga saker och det kostar pengar. Och flerparten av hamnarna är kommunägda. Så det är ju kommunägda pengar, säger så, kunderna betalar slutändan, som är med och investerar i hamnarna. Och då behöver de också veta, vad är det för krav som staten ställer på en kårhamn för att kunna veta att man gör rätt investering. En tydligare speslista helt enkelt. Kravspec. Jo, men det finns mycket mer man kan göra. Jag fick ett material från Rotterdam igår och vi ska åka delar av trafikutskottet till Rotterdam och studera just det här. Och då har man en plan för att successivt se till att transporter i mindre utsträckning vare sig kommer eller går med lastbil. Att man hittar innovativa koncept med järnväg. Faktiskt, jag blev väldigt förvånad, så de kräver cykeltransporterat gods från en hamn. Det visste jag inte att man kunde ha, men det har man i Rotterdam. Oj, det kanske är lite svårt för SSAB att cykla med stålet. Jag tror inte att just den varuägaren passar för det, men det finns andra som kanske passar för det. Att man har feeder shipping, att man har pendelbåtar, och det finns mycket, mycket mer man kan göra från hamnen för att se till att transporterna till och från. Men det måste ju samvariera med att staten har en politik som inte slår undan benen för järnvägstransporterat gods. Så höjning av banavgifter talar i helt fel riktning. Det tror jag att Corport VD här är enig om, att de inte vill ha de avgifterna höjda. Henrik, du ville säga någonting tidigare? Nej, om man säger, jag vill bara precisera. Alltså, det finns egentligen inget, om man säger, ur Corports eller hamnperspektiv så finns det ingen motsättning mellan, om man säger, de olika trafikslagen. En hamn utan landinfrastruktur är värdelös. Och tittar man på våran specifika hamn uppe i Luleå så skulle jag säga att vi är en förlängning av Malmbanan. Det vi måste välja, det är ju att satsa på en bra infrastruktur i Sverige. Annars så satsar Norge. Ni borde ha mycket mer gods i er hamn. Det är inte okej att ni bara har två. Alltså, ni borde ha många fler som kör. Att det är lönsamt att köra längs hela Sveriges kust. Det var jag väl lärde mig på ert fokusmöte. Vi har ingenting emot mer trafik. Det skulle jag inte tro. Nej. Jag tittar på det igen, Per. Hur mycket skeppar ni ut via Luleås hamn? Procentuellt. Kan det bli mer? Ja, procentuellt mot vad? Vi kör ungefär 10 miljoner. Vi kör ungefär 10 miljoner ton i Östersjön och har ungefär 450 båtar om året. Så det är mycket, mycket båttrafik, så frågan är ju naturligtvis viktig för oss. Den är angelägen för er. Mycket viktig. Om man tittar tillbaka lite grann på miljöaspekten, nu pratar vi inte bara CO2-utsläpp utan även andra miljöaspekter. Hur använder ni det i er liksom, ert miljöpolicyarbete på SSAB att titta på transportslaget? Ja, alltså till att börja med, miljöfrågan är jätteviktig för oss alla. Det är viktigt att vi som aktörer i ett samhällssystem tar vårt ansvar där. Både varuägare, hamnar och politik och alla andra. Så att, vi gör många konkreta grejer. Just på sjöfartssidan då, så har vi i samarbete med ett rederi ett LNG-projekt på gång där de beställer två nya ganska stora båtar för att sköta våra bulktransporter internt i Östersjön då. Det minskar CO2-avtrycket med ungefär 10 000 ton per år, de båtarna. Och det är rederiet naturligtvis som köper båtarna. De är under byggnation för övrigt. Då. Men vi finns med som varuägare för att garantera långsiktiga kontrakt. Annars kan de inte finansiera båtarna. Då. Så det är ett exempel på sjöfartssidan. Då. Och det är en dialog mellan er, du som representant för näringslivet, och hamncheferna. Här måste ju vara oerhört tajt, kan jag tänka mig. Inte minst när det gäller bränsleutvecklingen och möjlighet att tanka. Det måste det vara. Där tycker jag politiken har en viktig roll att
Det går inte bara att titta på miljöfrågan. Man måste titta på det här i samklang, alltså en total hållbarhet, även finansiell hållbarhet. Därför är det viktigt att man från politiskt håll stimulerar det. När vissa saker blir dyrare, exempelvis svaveldirektivet, då måste man vara med och kunna stimulera och uppmuntra en utveckling även på den finansiella sidan, exempelvis bunkring av LNG. Men det hänger ihop på många sätt. Vi tar Johan först och Karin. Ja. Det är ju ett krav vi har på oss Kårhamnen att vi ska kunna förse med LNG. Jag tror det är 2020 om jag inte minns fel. Men min poäng här som du fakar på Per lite grann och den här skan med korridoren, det gör att vi ökar ju fyllnadsgraden i de här stråken. Och det har ju en direkt, eller då får vi en mindre miljöpåverkan. Men vad som är intressant som vi pratar många gånger nu, vi hamnar ju väldigt snabbt tillbaka i den svenska debatten. Där jag förutsäger att vi måste bli mer internationella och få ihop helheten. För det är, alltså, Per Skrej måste ju gå lite snabbare än 8 km i timmen. Det låter långsamt. Ja. Det är rätt långsamt. Och det andra är ju att ta ner de här hindren mellan de olika transportslagen. För allting hänger ju samman. Och det blir ju väldigt lätt att... Nej, men... Det hänger ju ihop. Och vi har ju de här, det är ju därför man utgår från hamnarna, för att där har du väldigt stor kapitalbas. Och då gäller ju då, okej, har vi då bestämt oss att vi har kårhamnar och vi är med i EU, ja, då får vi liksom sätta ner foten som vi alla är eniga om. Men samtidigt måste vi också säkerställa att de andra transportslagen kopplas väl till hamnen. Och det är det som ökar konkurrenskraften och minskar ledtiden totalt sett. Sen är det ju att varje transportslag eller varje gods, om det är stål eller om det är Hennes & Mauritz prylar, så är det olika logiker bakom det. Om det är konsumentgods eller det är gods som ska från fabrik till fabrik. Och det där måste man titta på de flödena också. Då blir det helt plötsligt lite mer komplext, för det blir väldigt många variabler som ska in i det här. Och då kommer vi tillbaka till den här efterfrågan av en tydligare strategi som vi ju egentligen cirklar runt hela tiden. Karin, hur replikerar du på detta? Jo, men alltså, till början när det gäller infrastruktur så ligger det en proposition på riksdagens bord som är det första vi ska göra i trafikutskottet när sommaren är slut. Och det är redan bokat tid i kammaren och beslut för en rikstäckande infrastruktur för gasformiga drivmedel och el. Där man harmoniserar standards och där man har liksom en idé där staten via villkor underlättar för övergång. Sen gäller det ju att produktion och ekonomiska villkor hänger med. Men det är i alla fall en start på det hela som regeringen har tagit. Och det är ju, ska man ju säga sanningsnamn, implementering av ett EU-direktiv. Så regeringen hade inte så mycket att välja på i det avseendet. Men man kan ju titta på hur ser det ut till och från hamnarna. När jag var i Helsingborg förra gången så var det 17 filer för lastbilar som kör på. Är det en bra stadsutveckling av 17 lastbilsfiler i centrala stan? Hur ser det ut till och från Malmö? Alltså det behövs mycket mer gods på järnväg som kopplar ihop. Och det är ju delvis ert ansvar, men det är ännu mer vårt ansvar. Så att de ekonomiska villkoren, den som transporterar bedriver ju inte ideell verksamhet. Har oljepriset sjunkit och banavgifterna ökat så blir det ju så här. Vi har ett stort ansvar i politiken och det säger jag till mig själv så att säga, eller vår regering, att göra någonting åt det. Så att de ekonomiska villkoren talar för miljömässig och ekonomisk hållbarhet. Mm. Tack. Vad jag har replik? Ja, jag kan bara instämma att vi behöver landanslutningen både med järnväg och vanlig väg. Och den nyfikna kan läsa Moderaternas reservation i körfartsbetänkandet. Där står det klart uttryckt att vi ska se till att det finns tillräckligt djupa farleder och samtidigt att det finns anknytning både väg och järnväg så att man ska kunna frakta godset både med lastbil och järnväg. Vi är inte emot lastbilar. Vi tycker att vi kommer alltid att behöva dem i Sverige. Däremot tycker vi också att vi ska göra dem miljövänliga. Drivna av el, drivna av miljövänliga bränslen istället för att förbjuda dem och se till att överhuvudtaget. Nej, men den där kilometerskatten som ni har föreslagit på 24 kronor milen. Man kan inte vara ensam allt. Väldigt stor, alltså det kommer att bli dödsstöten både för landsbygden och industrin, tycker vi. Jag kliver ner för att jag vill gärna inbjuda publiken till eventuella frågor här. Vi har en mikrofonlöpare här. Är det någon som vill bolla upp en fråga till politiker eller till Corehams vd här på plats? Eller SSAB vd? Inte VP. Ja. En fråga här. Ja. Presentera dig vad du heter och var du kommer från. Den är på. Dörjer lite bara. Bara kör. Ja.
Hans Petrus heter jag och håller på inom åkerinäringen sedan 1958. Och det jag märker idag det är ju att alla kommunalråd vill ju ha nya bostäder i hamnarna. Vi ser som insjöhamnarna i Mariestad, och Kristinehamn, Karlstad, Åmål, Säffle. Där byggs det hus idag. Och jag har kört mycket på Norrbotten, Haraholmen har ni att konkurrera med i Piteå. Där. Och jag förvånar mig över varför vi får köra med 75 bil och släp nerifrån Uddevalla upp till Luleå och hämta virke för att köra ner till Uddevalla. Det förvånar mig väldigt. Och Nordisk Transport fick 1985 3,5 miljarder genom Ratos att ombesörja järnvägstrafiken mellan Europa och Sverige. Och vad hamnade de pengarna? Jo, i fickan på Ratos. Och det, jag blir så brydd över det här. Jag tycker det är en ynkedom. Tack, det vittnar om ett miljöintresse här också. Replik på det. Du har mikrofonen. En av poängerna med Bengt-Ove Birgerssons förslag om en nationell hamnstrategi är att bara de städer som förband sig att inte lägga bostäder precis vid hamnverksamheten skulle kunna komma i fråga för en överenskommelse. Bara de städer som verkligen miljödifferentierade hamnavgifter skulle komma i fråga. Och då kan man ju vidga perspektivet så man inte bara har fem K-hamnar utan har fler städer som vill lägga vatten som en del av sin strategiska utveckling. Det har varit andra seminarier här i Almedalen som varit jätteintressanta kring det. Där vattnet i stor utsträckning används för att avlasta både gods- och persontransporter så att man kan få attraktiva städer. Och där syndas mycket idag. Då har du alldeles rätt i din iakttagelse. Mm, tack. Har vi en reflektion till? Varsågod. Ja, tack. Jonas Nilsson heter jag. Jag tänkte fråga... Lite närmare munnen. Jag tänkte fråga angående farledsavgifterna. Om jag har förstått Stockholms hamnar rätt så... Så flaggar ju de för att det blir 15% högre avgifter med de här farledsavgifterna då. Men sen så, och då förstod jag att det kommer inte acceptera att det, och då undrar jag liksom, hur ska man hantera det? Men det är också så att man flaggar för att, eller Sjöfartsverket flaggar för att att de måste ju finansiera sin isbrytning och den delen, då blir det 15% till så att säga. Då har man liksom 15% plus och sen så blir det 15% plus till då. Och liksom, vad ska Sjöfartsverket göra om man drar bort pengarna så att säga, om de inte har finansiering? Men liksom, de sitter ju i någon typ av skruvstäd, men hur ska det här tas om hand så att säga, av politiken undrar jag. Tack. Vem tar den bollen? Karin? Alltså, tillsammans skrev vi från alla partier väldigt kritiskt mot den här avgiften, men vi gjorde inget tillkännagivande. Kanske vi skulle ha gjort. Ja, men vi kan ha skillnader, men vi är väldigt negativa till det här för vi gillar sjöfart och vi vill ha en större andel sjöfart och järnväg av godstransporterna. Så att det är ju en hemläxa att göra att nu remissvaren blir sån som man föreslår en annan avgift, farledsavgift. Men sen när du frågar då hur man finansierar Sjöfartsverket, man skulle kunna göra som med flyget. Där får inte Luftfartsverket själv fastställa sina avgifter utan det gör Transportstyrelsen för att förhindra att Luftfartsverket hittar på saker som inte är till gang och sen lägger ut avgifterna här. Vi borde faktiskt ha precis motsvarande tänk med Sjöfartsverket att någon annan sätter avgifterna. För det skulle slimma verksamheten och förhindra att man lägger över kostnader på handelssjöfarten som inte har det här att göra. Till exempel när det gäller analysenhet. Vi har en egen myndighet som heter Trafikanalys. Då kanske inte man behöver ha motsvarande verksamhet på Sjöfartsverket som sen ni ska betala. Mm. Intressant reflektion. Vi har en sista fråga eller reflektion från publiken innan vi avrundar här framme. Ja, Mats Hollander, Green Cargo. Kort bara, dels först om järnvägsfärjan Trelleborg. Rostock som är viktig, som ni säger, backup-lösning för svensk industri. Speciellt inte att det går på lastbil början över bron, utan det går ju järnväg över bron. Men så fort det blir stopp där i Danmark, då behövs backup-lösningen. Och det är klart att det inte är kommersiellt hållbart för rederiet. Men vi stöder helt den här inriktningen att det måste lyftas upp på den politiska frågan. Att ansvaret för infrastrukturen när det är en bro till ett annat land, den finns. Men inte när det är en färjeförbindelse. Så det är en sak för politiken att komma vidare i, tror vi. En sista litet inspel. Ni kårhamnar och varuägare och politikerna pratas mycket om. Jag tror att inspelet skulle vara att det behövs också en diskussion med de regionala politikerna.
mycket. För att om man ser, det kommer in 1 miljon lastbilstrailers till Trelleborgs och Malmös hamnar varje år. 3% av dem går med tåg. Ja, det finns ekonomiska styrmedel som bromsar, men det också kan vara en konflikt ibland mellan regional tågtrafik och godstrafik. Och där måste man i vissa tider på dygnet kunna vara beredd att prioritera godstågen om man ska kunna få upp mer trailers på från hamnarna till järnvägarna. Och där behöver man prata med de regionala politikerna och förklara det här, tror jag. Tack för inspelet. Tack. Ett kort svar, Karin. Jag vet att det är en del av panelen alltså som måste med de flyget. Regionala politikerna, jag tror faktiskt inte man ska skylla på dem. Och det finns ett miljömålsprogram för Skåne som väldigt tydligt säger att vi kan inte ha 78% av transittrafiken på gummihjul. Den borde gå mer via hamnar och järnväg, och det finns en godsstrategi som är jättebra. Det är de nationella villkoren som är fel, och det är kortsiktighet, för vi har investerat mycket i fulltåg, och ni har också investerat själva från hamnen för järnvägslösningar. Och det är ju väldigt dumt att de inte utnyttjas så som det är tänkt för. Tack så mycket. Vi var ju själv med, och Tommy och CNP var ju med Green Cargo gjorde den utredningen. Och det, vi blev ju skrämda på vilken liten andel man utnyttjar järnvägen. När vi har gjort de här investeringarna för att koppla ihop dem, sen har vi ett annat problem. Det är hur lång tid det tar från hamnen ut till stambanan. Och det tror jag alla hamnar förutom Magnus. Mm. Eller Göteborgs hamn har problem med. Och det är ju åter tillbaka till dina ledtider. Det har tyvärr inte utan mikrofon. Vi får hålla oss här uppe nu för att avrunda i tid. Jag skulle väl konkludera. Näringslivets representant här, du är klart intresserad av att fortsätta vara miljövänlig i dina transporter. Och där finns sjöfarten som en stor och viktig spelare. Corporates VD:arna, det låter som att ni har fått en liten invit här från politiken att vara ännu tydligare era krav på vad ni vill ha för att stötta upp er corporates verksamhet också, och specificera vad det är ni som i er tur ska utveckla. Det kommer med ett brev. Det kommer med ett brev, ja. Jag tror att det blir kanske till och med ett litet möte. Och politiken känns också konklusivt som förhållandevis att ni båda representanter från olika delar av politiken båda vill jobba mycket med sjöfart. Mm. Det har ni uttryckt konsekvent. Så känns det inte som att det finns en större motvilja här. Det är snarare att det finns hinder som behöver identifieras ännu tydligare än vad vi hinner här på en timme, som kan bearbetas längre fram. Tack så mycket för det här. Tack. För att ni har kommit och för att ni har lyssnat i publiken. Nu har vi strax ett Öresundssamtal som börjar klockan 15. Det handlar om arbetsmarknad. Välkomna att stanna i detta sammanhang. Och ni andra har lite bråttom iväg, säger jag, vet jag. Så att jag säger tack så mycket till er alla.